Där kom du. Ja, här är jag. Välkommen. Har du sagt det? Ja, nej. Vi ska läsa en liten dikt tillsammans. Det är nämligen så att hon är mitt alter ego. Ni ser likheten, va? Ja, okej. Vi kör igång. Ja. Vi spelade kula på torget en dag. En liten folkskolepojk och jag. Jag hade väl 50. Han hade 5. Vi spelade och han förlorade den. Han snurrade till och gav mig en blick. Då jag visslade överlägset och gick. Ja, det tror jag. Ja. Men jag ångrade mig när jag kom till vår port. Jag kände att det var något fult jag gjort. Då jag gnodde tillbaka. Men ingenstans kunde någon berätta vad pojken... Jag skämdes. Jag tror jag skäms för det än. När jag ser dem spela kula igen. Och jag ville ge, jag vet inte vad, för att en gång få se den grabben glad. Men nu är han säkert en stor, grov kar som släpar och sliter. Jag vet inte var. Och visste jag det, förslog det ej stort. Man kan aldrig ändra det fula man gjort. Man kan inte lämna kulor igen och trösta pojkar som stelnat till män. Till rutan och treårskalaset. Vi såg först dansare från kulturskolan och sen så läste Rand Majed och Gunnar Malmgård dikten Spela kula av Sten Selander. Och jag heter Lars Alkner, kulturchef i Värnamo, och med mig har jag en av rutans två upphovsmän. Ruben Östlund, han hälsar från Japan och Kina där han lanserar Square och berättar om rutan i Värnamo. Och Kalle Boman, kan du förklara varför vi hörde dikten Spela kula? Ja, man kan säga att den dikten innehåller en mänsklig erfarenhet som de flesta kanske skulle vilja undvika, nämligen skammen. Och rutan är på ett sätt ett påbudsmärke. Så att om man följer det som står på lilla skylten här och lever efter det, då kommer man att slippa skam. Och den här dikten, den gestaltar lite av de här problemen, tycker jag, som inträffar i vårt samhälle just nu, till exempel. Och den här dikten har ju då följt med från utställningen till Vandalorum via installationen här på torget i Värnamo och i filmen The Square, där den bär upp hela filmen och inte minst slutscenen. Vad känner du när vi står här vid rutan i Värnamo? Det som var din idé så länge och sen så blev det materialiserat. Ja, men jag skulle inte vilja säga att det är min idé, utan jag skulle säga så här att jag är en del att återuppväcka en idé. Så att mänskligheten har i hela sin existens haft en idé om en frizon. Många gånger har det varit kyrkan som har liksom svarat för förvaltningen av den här idén. Man har kunnat gå in i kyrkan och hålla i altaret och då kan ingen röra en. Liksom. När jag växte upp så fanns det nästan i alla lekar fanns det en frizon. Där man inte kunde bli kullad eller bränd eller så, va. Och det finns ju i barnens värld finns det ju ofta något sånt.
Men i vuxenvärlden har ju det tenderat att försvinna och att man inte håller liv i den tanken, tycker jag. Att det ska finnas en plats, en ruta där man kan gå in, reflektera, och den som är utanför rutan kan också gå in och höra vad jag tänker på. Och i rutan så ja, där har man lika rättigheter och lika skyldigheter. Och då finns det en möjlighet att lösa de konflikter, problem som var en är utsatt för. Och hur har det blivit i Värnamo då, tycker du? Med rutan, hur den har tagits emot, använts? Ja, hittills är det ju över förväntan, tycker jag. Dels existerar den, dels är alla här. Och man kan ju säga så här, det här är tredje året. Och för de flesta här så är ju tre år väldigt lite. Vi har levt längre. Och så att det här är en ganska ny grej liksom. Som, så att om vi säger om 15, 16, 20, 30 år, då kan vi börja sammanfatta. Ja. Så vi ses här, om inte förr så ses vi 2048, du och jag. Ja, i alla fall du. Ja, se. Ja, och nu har ju också uppstått en ruta, man har anlagt en ruta i Grimstad i Norge. Det finns en semipermanent i Slottsskogen och det är fler på gång. Ja, det är flera städer i Sverige som är intresserade av att anlägga det här. De sneglar ju då mot Värnamo. Mm. Att Värnamo har ju fått en tät position i det här rutsystemet, om man säger. Och rutorna kommer ju också vara numrerade på det sättet. Och man kommer ju aldrig komma ifrån ettan. Det gör man inte. Och som Ruben sa, den här filmade intervjun som vi hade, att han har gjort över 1000 intervjuer och det är så gott som alla har han nämnt Värnamo. Så ja, det blir ju väldigt förknippat med Värnamo. Ja, filmen har ju gått runt i hela världen. Jag tror att den är såld till åtminstone 130-150 länder. Och i varje sånt här land förekommer ju intervjuer. Så att, det är många språk som Värnamo har uttalat sig i. Så är det. Och den här värderingen man ser utan står för ett annat sätt som de materialiseras. Nu ska jag gå och hämta en sak här. Det är ju i den årliga rutanbilden som vi nu ska demaskera. Vi har avslöjat lite på sociala medier hur den ser ut också. Men som fotografen Patrik Svedberg, känd för Broccoliträdet bland annat, tar en bild varje år. Så här ser vi då tagen från väldigt hög höjd, ser vi rutan, hur den lyser. Förutom att vi köper in det till kommunens konstsamling varje år så har vi det även som pris, rutanpriset, som... Ja, det är inte instiftat, det är inga stadgar och det finns ingen motivering, utan Kalle och Ruben får höra lite vad hänt kring rutan, och så tycker ni någon som har agerat i rutans anda kring rutan ska få det. Och ni har fattat ett beslut för i år. Ja, jag är väldigt lite stolt faktiskt att nu för tredje året i rad dela ut en bild på rutan till en person som har förtjänat det. Och man kan säga i år så känns det ju lite som att vi befinner oss i samma läge som personen i Spela Kula. Mm. Nämligen det att den som tillägnas den här priset i år, vi kan inte hitta honom riktigt här. Däremot så finns det personer i här. Det är tur att vi i Sverige har gode män. Och i det här fallet så blir den här bilden tillägnad en man som heter Mahdi Rasoli. Och den gode mannen heter Lars-Göran Thur, som finns här någonstans, som bör komma fram.
Göran får nu ansvaret för att Madi ska... Anna Gradén. Ni får då ett gemensamt ansvar att den här bilden hamnar rätt. Och då, då har jag och Lars-Göran en tanke här. Vi är jätteglada för en så fin tavla. Men vi kommer anordna en auktion på Facebook och auktionera ut den här för att kunna skicka pengarna ner till Mali. För även om han skulle uppskatta det här så behöver han pengarna ner. Så håll utkik så kommer det där. Så hoppas vi att ni vill hjälpa till och hjälpa honom. Woo! Men då tycker jag att vi ska se till att han får både pengarna och en bild. Ja. Och när ni budar sen ska ni tänka på, den finns bara i 3 exemplar. Fyra blir det då. Ja just det, vi tar en till sen. När Maddy kommer, då tar vi, för han kommer. Frågan är om när. Ska vi berätta kort också, vad var det Maddy gjorde för att förtjäna det här? Vad gjorde han kring rutan och för ungdomar här i Värnamo? Ja, han håller mycket fokus ner igen. Klippte ungdomar. Det hörs ingenting. Hörs inget? Han var väldigt aktiv och försökte ordna mycket aktiviteter på andra. Han var väldigt godhjärtad kille som tänkte mycket på mig, Anna. Och de samlades här vid rutan några gånger? Ja, jag var inte med när Peter var och gjorde dokumentären då. Så jag var inte med på den andra. Men jag vet att han var och höll till här nere. Vi har ytterligare en person som är delaktig i det här valet. Och det är Peter Svart. Ja. Kameraman. Peter är nämligen den som har, så att säga, ligger bakom den här kunskapen om detta. Och Peter har gjort en film som handlar om de här sakerna. Som du kan berätta om. Och som Lars har lovat att se till att Värnamos alla invånare får ta del av. Ja, vi har ju sett den ikväll på en förhandsvisning, men när den är offentligt släppt efter festivalerna, då ska vi se till att ni får möjlighet att se den igen här i Värnamo. Precis, och det är en kort dokumentär som blandar de två ämnena. Alltså vad Madi gjorde här i Värnamo och hur han är som människa. Och vad rutan står för och hans deportering. Så det är en kort dokumentär på 11,5 minut. Och jag tror att den kan bli offentlig någon gång i december. Kort sammanfattat. Då tackar vi er så mycket och så får alla hålla utkik på Facebook efter den här aktionen. Kalle och säga innan vi avrundar med musik här? Nej, jag tycker vi avrundar med musik. Ja, då ska jag bara säga att kvällen är inte riktigt slut. Dels så kan man få sig en sån här rutanknapp om man hugger polin som går omkring med dem stans där nere. De finns i 300 exemplar, som inte riktigt unika, lika unika som tavlan, men lite unika. Så det får man en gratis. Och de som vill prata mer kring rutan, kring filmen, kring värderingarna, eller med Kalle och Peter och Sandra, så när det är slut i rutan så går vi vidare till Harris och pratar lite eftersnack. Sluta. Men nu ska vi avsluta här i rutan och det gör vi med extra nummer. Han uppträdde innan i gummifabriken ikväll. En varm applåd för Christian Antla. Thank you.
introt ska vara så här långt, jag lovar. Tralsigt i vår liv snurrar på. När det brev, när det blåser. Är det aldrig sagt som väntar på sitt frimärke. Klockan fem i en timme. Spelar dagen av sin pärlor. Vi får nog inse det. Kul för det vad det gäller det här sammanhanget. Jag älskar när du har den här lilla tillställningen när vi gemensamt trupp går till här och så pratar vi vidare. Ta en sista låt här. Bye.
600 mil längs tack tråd. Kastar stenar mot himmelen. Kroppen var en skaligt en mynning. Ekar mindre än fyller mig med dig. Så alla sorter käklar. Mammas snyftande bek. Jag såg gav mig cirkulera. Kände Guds hand sträckas ner. Vi ses på Harris. Tack för mig. Hej. Peter, ska ni gå och käka eller? Nej, vi har ätit. Och du då? Vad ska jag göra nu då? Nu vill jag dricka. Var? Harris. Okej, okay. Ses där. Ja, det är det. Om vi ska... Ja, här har vi ju... Sen filmproducent. Filmproducent? Det står i vägen, Kalle. Så. Kan inte jag få med också på en bild? Jo, jo absolut. Ja. Ja.